det fanns en liten allvarlig upptakt i det här. Ja, det välkommen det kära psykpanel. Det handlar alltså om ytans relation till det inre och sådär. Det var kanske en fånig fråga till förstone, det här om snyggast och lyckligast. Men det finns lite allvar i det också. Mm. Ser ni något samband däremellan? Utseende och lycka, yttre och lycka. Den där frågan är komplex och kan svaras på flera sätt. Och det är väl att den grundfrågan ligger här nu när vi ska diskutera det här. Men det går ju inte att sticka under stol med att om man är vacker så tillskanskar man sig väldigt många fördelar i samhället. Det finns massor med forskning och studier på det som alla är samstämmiga. Är du vacker så har du lättare att få kompisar, lättare att få jobb. Du får bättre betalt. Du får mer återupplivningstid på akuten. Absolut. Ja, men faktiskt. Alltså, vi premierar skönhet på ett sätt i samhället som egentligen är ganska sorgligt att tänka sig. Men det ser ut så. Det förutsätter ju också att det finns något som är objektivt skönt och som vi alla uppfattar som... Ja, det finns skönt. Det ju också. Det går ju igen i politik också, men det är större chans att bli vald. Utseende har jättestor betydelse. Jag tror Niklas Berggren på Svenskt institut för näringslivsforskning som har gjort en studie för ett tag sedan bara visat att politiker, det råder stor enighet om vilka som är snygga och de får massa poäng. Och framförallt högerpolitiker får större skönhetspoäng, det får större betydelse för deras väljare än vänsterpolitiker. Men och de är lite snyggare än vänsterpolitiker också. Ja, faktiskt. Ja. Det kommer vi faktiskt fram till. Men rent förtroendemässigt då? Har man högre förtroende för vackra politiker, Mona? Ja, alltså det finns definitivt samband. Att vi tillskriver egenskaper till människor beroende på hur de ser ut. Så är det. Det visar forskningen definitivt. Och det där är ju väldigt spännande. För nu stundar ju valet här snart. Och precis som du säger, Per, det är tyvärr så att utseendet spelar väldigt stor roll. Så att hjärnan har liksom svårt att faktiskt... inte bli biased innan och inte påverkas av hur den här personen ser ut. Det skulle vara så här bara radiodebatter. Det skulle aldrig få förekomma i tv. Nej, just det. Faktiskt. Man bara det kanske går på skulle vad vara... de säger. Ja, det kanske då går man på vara... rösten. Då går man på rösten, ja. Bara skriftliga valkampanjer. Men om någon är väldigt piffig och om sig och kring sig så här, kan det inte bli en boomerang-effekt då, att man tycker att det där håller på för mycket med ytan? Mm. Jo, och det beror väl på vad det har att göra med. Men även ta en sån här grej som att förmedla vetenskap till exempel. Ja, varför inte? Det har man också sett att det spelar faktiskt roll. Och ju mer liksom, bra det man anses vara på ytan, desto mer lyssnar folk faktiskt på det. Och det blev jag lite förvånad över, för där tänker jag ändå så här, men här ska man lyssna på vetenskap. Men så är det. Det är så otroligt intuitivt och så otroligt primitivt hos oss. Så att vi hinner liksom inte tänka på alla de andra lagren. Däremot tror jag när det går lite mer djupgående och man ska sitta och lyssna och bedöma, då börjar ju ytan spela mindre och mindre roll, för att man får in andra faktorer. Fast man får säga, den motsatta sidan finns ju också, kanske den som du var lite inne på, Steffo, som jag har arbetat med människor som möter mycket fördomar för att de är för vackra. Mm. Alltså de antas vara korkade eller självupptagna och narcissistiska. Definitivt. För att de håller inte på så mycket med sitt utseende, men de ser väldigt bra ut, och i vissa sammanhang så kan det också ligga i fatet. Det tycker jag har mött väldigt många, i synnerhet kvinnor som drabbas av det, tycker jag. Mm. Ja, och där är ju kvinnor generellt, kvinnor har ju generellt tuffare. Så kan man se också i studier av unga, när man har tittat på just utseende, kultur som vi lever i och hur vi påverkas. Att en studie jag såg för några veckor sedan, en tredjedel av alla unga flickor är väldigt missnöjda med sina utseenden, och en fjärdedel av alla pojkar. Och så frågar man redan treåringar på dagis, hur ska en flicka vara och hur ska en pojke vara? Och då svarar man, en flicka ska vara smal och söt, en pojke ska vara stark. Men det sorgliga är, om man möter en person som i någon objektiv mening ser bra ut, och så knäller den personen över sitt utseende. Det är nästan det sorgligaste som finns. Ja. Det blottar så mycket. Ja, det gör det. Så hur ser sambandet ut mellan ett bra yttre och det inre?
Ja, det är klart att har man ett yttre som man får mycket fördelar av, så är det klart att man, om man tillskanskar sig till och med liksom bättre sjukvård, bättre lön, så är det klart att man också har möjligheter att känna större tillfredsställelse. Men när man tittar all lyckoforskning, om man tittar på vad som gör att vi känner oss tillfreds med oss själva sett över längre tid, så är ju inte, och jag har varit så snygg eller folk har sagt att jag är fin, en faktor som ligger högt på de skalorna, utan där är det andra saker. Men där sätter du väl verkligen fingret på hela problematiken som vi pratar om där. Att man inte blir lyckligare av att kunna säga jag har varit så snygg. För att just det där, jag har varit snygg, det är ju väldigt sorgligt i så fall. Om man har byggt mycket av sin identitet på sitt utseende och det har varit kopplat till ungdom. Mm. Utan jag är snygg kanske kan göra en lite gladare, men jag har varit snygg låter ju jättesorgligt. Och det där börjar ju också tidigare och tidigare. Jag tänker på klienterna som vi träffar som kommer redan i 25-årsåldern och är väldigt oroliga över att om man har blivit väldigt förstärkt i sitt utseende så är det ju, blir man ju skräckslagen att bli av med det. Och att man sätter sprutor i ansikten och förändrar sig mycket därför att man är redan som ganska ung rädd för att förlora det som är det viktigaste jag har. Och idag lever vi i ett samhälle när det går att göra nästan precis vad som helst med just det yttre. Och jag tänker också på bilderna i sociala medier. Mm. Man lägger på filter, på selfies och så vidare. Vad gör det med oss? Och sen går man till plastikkirurgen och visar, titta så här är jag. Så här ser jag som extrema. Det att det... Vad tror du, vad händer i hjärnan där, Mona, när man själv har en alltså, bild som förändras? Jag tror att det är ju, det kan ju vara ganska allvarligt om man inte ser, tar det för vad det är liksom. Men jag tänker också på några andra såna här liksom primitiva funktioner som har varit bra för oss, till exempel när vi ses liksom, när jag träffar Jenny så tänker jag wow, den här personen, det triggar något i mig liksom. Och det är inte nödvändigtvis, ja men det förstår ni väl. Ja. Och det är inte nödvändigtvis liksom, ja men du vet, man, det finns någonting, man kan inte sätta fingret på det, det är någonting i det undermedvetna. Idag så har du ju, är det Tinder liksom, man sitter och du ser bara en yta och så ska du snabbt bara säga ja eller nej liksom. Mm. Du får ju inte alla de här feromonerna och allt det här andra som liksom tydligt är en dragningskraft och som har varit fördelaktig för genetisk selektion liksom. Så att det, jag vet inte, men det där kan ju faktiskt gå ganska djupt i vart vi är på väg liksom i framtiden. Å andra sidan så är det ju så världen ser ut, så att vi får väl bara... Det låter som att demokrati kommer att bytas ut mot tinderokrati. Så att man liksom, om man gillar någon så sveper man åt höger. Så man sveper åt höger om man gillar någon. Vad fint du är, Per, att du låtsas inte. Jag är vänsterhänt. Jag med. Skulle du få för dig att... Låt säga att du får en massa rynkor, säger vi här. Skulle du få för dig att operera bort dem? Jag visste lite att den frågan skulle komma. Hur visste du det? Jag kunde ana det. Jag tyckte det kändes roligt. Alltså jag har ju blivit mycket, mycket mindre dömande med min egen ålder. Mycket mer förstående för att man kan vilja göra sådana saker. Jag hittills inte, jag tycker jag har lite så här hängande ögonlock som gör så här. Jag hade en kollega som fick sina försäkringspengar på att ta bort dem eller fixa till dem därför att hans patienter tyckte att han såg trött och ointresserad ut. Då börjar man ju finna att det finns plötsligt en koppling mellan ens utseende, hur man känner sig och hur man ser ut. Mm. Så jag har nog blivit lite mer tolerant, men jag alltså, vågar skära i mig för att ändra mitt utseende, det vet jag inte. Och sen är det ju också som terapeut så förväntas man ju väldigt mycket uteslutande räkna på insidan och tala om att det är det som är viktigt, utseende spelar ingen roll. Men jag har mött människor både som har varit för snygga och som, alltså, som har verkligen haft problem med sitt utseende, som har bedömts som riktigt fula under hela sin uppväxt. Mm. Så det är självklart att det spelar en jättestor roll hur man ser ut och vem man blir sedd som. Och där tänker jag också den här generella frågan om så här, blir man lyckligare av att göra förändringar och skönhetsoperationer? Det kommer ju finnas massor med individer som har gjort sådana där förändringar. Man har ryckt ut tänder och tagit tandställning och äntligen vågar man le, eller man har haft inga bröst och så har man satt dit bröst och så känner man sig i flera år otroligt glad och nöjd och har en annan känsla, utan att det behöver bedömas, tycker jag, som att man är en ytlig
ytlig person. Utan det finns sådana saker som kan ha mycket impact för hur jag känner mig kring mig själv. Och att jag mår mycket, mycket bättre av att ha gjort den här förändringen. Men jag tror också att för de allra flesta nu när det här blir vanligare och vanligare och mer accepterat, så blir det lite grann som att när vi renoverar köken, att de första månaderna man kommer in där till en ny bänkskiva och luckor och så, så är man så himla lycklig och nöjd och glad. Och sen går det bara 3 månader. Och så sitter man i sitt kök med en kaffekopp och är irriterad över hur det ser ut i badrummet och att man borde renovera badrummet. Så att plötsligt har man en slät panna och sen så ser man att det här har börjat hänga istället. Ja, men då är vi inne på det där. Alltså ett problem, det är en speciell typ av problem där man liksom aldrig blir nöjd med sina korrigeringar. Ja, men jag tror det är vanligt. Ja, det tror jag också. Men jag tror att det kan vara viktigt att ändå skilja det från om man gör en ordentlig utredning. Det är samma sak med till exempel könskorrigering när man upplever att man är en helt, har ett annat genus än det som man har uppfattats som från början. Gör man en ordentlig utredning så slipper man ju misstagen. Man slipper ångra sig. Man får verkligen klart för sig, vad är det här det handlar om? Är det här lösningen på mitt problem? Är en peruk eller vad heter det, hårtransplantation, är det min grej? Är det det jag ska göra? För att slippa? Nej, gör inte. Nej, men alltså, och då, man kan ju i alla fall göra en utredning. Om du skulle göra det, vilken frilla skulle du ta? Bryta din. Ja, den är på väg bort också. Ja, man kanske kan få den lite billigare. Den stora blusen är ju om man då gör det och så känner man sig inte glad. Nej. Då får man börja jobba med badrummet, ja, som alla säger. Ja, men, man alltså, bygga om, köpa, men alltså, jag något, tänker, det är ju en sak det här liksom på personlig nivå. Att, ja. Men det är faktiskt så att, och det jag tycker det mest skrämmande, det är ju att vi väljer till exempel våra politiker baserat på utseende mycket mer än vi tror. För Per nämnde ju det här, liksom, men ingen... Man tror inte att det gäller en själv, eller hur? Mm. Men jag är ändå ganska objektiv. Mm. Men det här, det är ju verkligen väldigt intressant. Jag måste bara få, kan visa en bild på 2 personer. Vänta, jag visar den inte än. För att ni måste verkligen... Det är för sent. Okay. Kolla på de här snabbt nu. Vem är mest kompetent? Så, ta bort bilden. Okej. Okay. Okej. Okay. Vem var mest kompetent, tyckte ni? Den ena tyckte jag såg ut som en försäkringsförsäljare. Lite väl, men alltså, lite väl slick, den högra. Ja, men det var en sån kuggfråga. Mest kompetent i frågan vad? Att sälja försäkringar? Bara så här, helt intuitivt. När man frågar människor, precis. Ja, den höger. Och jag kan säga så här, alla de som har suttit där hemma och tittat nu har också tänkt på den, förutom några få procent. Vad är det som gör det? Det är mycket intressant, va? Vi har bara sett dem en knapp sekund och vi har ändå bildat oss en uppfattning om att en är mer kompetent. Och om man skulle fråga, då skulle eller vi börja sliskig. Säga så här. Eller ja, jag är nog på Steffos linje. Alltså, en ser ut som att han skulle livra på mig vad som helst och den andra... Jag är på samma spår. Men jag tänkte så här, jag vill inte kyssa någon av dem. Men grejen är så här, att det här, de här snubbarna har faktiskt ställt upp i val. Och det här, man har gjort massor med undersökningar. Mm. Man har kollat i Kina, i Nederländerna, i USA och så vidare. Det är universellt. Mm. Man kan liksom baserat på vissa kriterier säga i princip vem som kommer att vinna i valet. Och det är lite läskigt. Men hur förklarar du Donald Trump då? Där blev det faktiskt lite jobbigare. Nej, men grejen är så här. Om man frågar människor så har de väldigt rationella svar. Jo, men ja, det är för att han tror på det här eller han ser mycket mer. Ja. Men i verkligheten så handlar det ofta om andra grejer. Till exempel om man sett att munstorleken kan påverka och så vidare. Det är såna här absurda saker som egentligen inte har med saker att göra. Och så finns det ju det också. Byter man bild, man visar bilder för folk och så frågar man vilka de föredrar, vilka de litar på. Och sen så skiftar man den bilden och de har fått välja mellan 2. Och så säger man, det var den här du sa, du trodde på. Då byter folk uppfattning jättesnabbt. Precis. Är det bra eller dåligt med stor mun? Så att det är bra med stor mun. Det är bra med stor mun. Är ni bekväma med att åldras i det samhälle vi har idag? Ja, det finns ju filter på Instagram, så det är hur bra som helst. Vad är alternativet? Jättekonstig fråga. För jag vet inte, liksom, alltså, i det här samhället som vi lever i idag, ja, det är bättre att åldras nu än det var för 100 år sedan. Förstås. Vi har pratat om att det finns alternativ, man kan göra någonting åt det om man vill. Det är mer utseendet. Man blir ju fortfarande äldre och man blir fortfarande tröttare och trögare. Ja, jag vet, men men man är ju tveksam att göra de här korrigeringarna också av massa olika skäl. Så jag tycker det är verkligen dubbelt att åldras. Ja, snart är det dags att sminka av sig. Det tänker jag inte göra. Jag ska gå ut på stan så här. Bara. Ja, det är min enda chans. Du sa rebell. Nej, men jag lyser ju inte då för en gång. Ja, du sa rebell. Hörrni, stort tack. Tack. Verkligen.